Hej, Anders heter jag. För dagen uppklädd i skyddsväst på ett sågverk. För vi ska nämligen prata om vilka olika risker som finns inom produktionsprocessen på ett sågverk. Därför har jag varit runt på olika sågverk för att prata med folk som verkligen kan sina saker. Säkra sågverk är en webbutbildning om arbetsmiljö för dig som arbetar inom Sveriges sågverksindustri. I webbutbildningen får du lära dig om hur du kan bidra till att ditt sågverk blir en säker arbetsplats. Och du får grundläggande kunskaper om arbetsmiljö, risker på sågverk och hur du minskar risken att något händer. I 9 fördjupningar får du också titta närmare på olika produktionsavdelningar, riskerna du kan möta i ditt arbete och hur du minskar risken att något händer dig. För att säkra en god arbetsmiljö så gäller det att skapa en delaktighet där alla bidrar till ständiga förbättringar. Det ska vara lättare att utföra ett jobb på rätt sätt än på fel sätt. Det finns alltid någonting att göra i alla fall, det finns alltid någonting att förbättra. Bra arbetsmiljö ger resultat i slutändan, även för företaget. Trivs alla och går till jobbet och känner sig säkra, då producerar man mer. Webbutbildningen kan köras på dator, surfplatta eller mobiltelefon. Den är kostnadsfri och går att nå via Prevents webbplats. Tydligare än så kan det inte vara. Alla vinner på att man skapar en bra arbetsmiljö.